Ja, men dra och bada skulle man kunna säga. Vi är tillbaks på tuben. 2022 är nog vårat år. Matlagning, många fredagar framöver. Matlagningen är ju det kommer handla om som vanligt. Vad kommer vi få se på kanalen nu? Ni kommer få se en otroligt trevlig entrecote, lite pasta, tunnbrödsrulle, mycket goda saker och mer till. Och vi kommer även besöka massa ställen. Vi har gjort en del besök faktiskt och kommer göra en del till där vi undersöker, testar och sätter, som man skulle kunna säga, en liten gillestämpel på stället. Har ni något bra ställe där ni tycker att fan hit borde han åka? För här är det bra eller jävligt dåligt. Det ska vara väldigt, väldigt bra eller väldigt, väldigt dåligt. Då åker jag. Det måste ju vara inom rimliga avstånd, helst i Sverige då, med andra ord. Vad kommer med att dyka upp på kanalen? Det kommer bland annat bli en liten miniserie där vi bygger om ett spelrum som Talbäck har haft till vinrum. Han har ju flyttat, så nu gör vi om ett vinrum. Nu gör vi till en lite mer ett vuxenrum där man kan njuta av ett gott glas rött och förvara det framför allt. Ja, det är väl det som nu kommer komma. Och det här är första klippet nu som dyker upp är på fredag. Det är onsdag då, vilket innebär att vi får gå hem och ta en liten kall öl faktiskt. Är det någonting mer ni önskar eller vill eller tänker på, så får ni gärna skriva det här nere så ska jag ta in det. Men jag tror att 2022 kommer bli väldigt, väldigt bra. Vi är ju lite nya så här i början, det är lite ringrostigt. Men jag tror att det kommer att sitta ju längre fram vi kommer. Så på fredag, då kör vi igång igen. Vi hörs!